Peter Ökvist på besök här nere i södern i Norrköping. Mm. Snart är det dags för säsong då. Jajamän, kul. Är du laddad? Ja, det är jag. Det ska bli jäkligt roligt då. Och dra igång. Vad tror du om, hur ser laget ut just nu? Alltså, hur känns det? Känns bra. En svensk stomme som har legat i sommar och under våren och sommaren och jobbat på bra. Och sen har vi kunnat behålla kontinuitet från i fjol. Och sen så har vi plussat på med två stycken bekantingar från tidigare då i Liam Rush och Alex Westby. Så det känns bra. Jag tycker att ni saknar kanske size under kojen. Stämmer den analysen? Ja, om du... André Nilsson får ju först bli frisk. Ja, han är väl skadad då? Eller? Ja, han har opererat båtbenet. Så först bli frisk och sen så får han kliva in och försöka hjälpa oss på den biten. Och sen får vi springa lite snabbare helt enkelt. Du, i år har du inte varit Pontus Frivold, utan det är Adam Alexander som har tagit över assisterande coachen-rollen. Ja. Känns det? Känns bra. I Adam har ni en framtida coach, inte bara nu så här, utan det blir coach i framtiden utav Adam, det är jag helt övertygad om. Han känner dessutom mig väldigt väl. Vi har jobbat ihop i 7 år, varav 5 år så han arbetar som min lagkapten, så det är en naturlig övergång och det känns riktigt bra. Du, vågar du tippa vilka som vinner basketligan i år? Nej, det vågar jag inte.